vansinnig. Vi får ta oss in till stan. Där finns det folk som kan hjälpa oss. Titta om du ser något. Ser du något? Det står en bil där borta. Jaha. En Opel Sintra. Det skiter jag väl i. Ser du någon människa? Mm, en i grön skjorta. Okej, vänta här. Ska du inte stan? Ja. Kan vi få följa med? Vi är faktiskt förföljda. Okej, då rullar vi igång tycker jag. Av Sintras tre motorer så har vi kunnat testa två. Nej, inte så det gjort. Det här är farligt. Hästar, det är låst. Han skjuter igen. Vi får ta andra sidan. Det enda vi gjorde var att prata om sanningen. Vad de tyska Opel-teknikerna gjorde, ja det var att ta hjälp av General Motors i USA. Släpp in oss i bilen. Nu får du öppna. Det här krockprovet visar två saker. Sluta tyst, kör, kör! Förarmiljön i Sintra, ja den har det mesta man kan begära av en bil i den här prisklassen. Och det här är en smart lösning. Hörnstolparna har fått en lutning så att de inte skymmer sikten. Klart bättre än hos närmaste konkurrenterna. Kan inte någon byta samtalsämne? Du kanske kan sätta på stereo lite grann. Mm. Kassettbandspelaren, den är bortrationaliserad. Nu är det CD som gäller. Och hela anläggningen styrs enkelt och bekvämt här inifrån ratten. Du kör ju som en fullständig dåre. Det här är en ovanligt lurig situation. Lurig? Det här är en vanlig raksträcka. Jag kommer att sätta mig hos er. And here I am, close to getting tangled up inside. Thought of you. Do you love him as much as I love her? And will that love be strong when old feelings start to stir? Det pratas mycket just nu om att köpa cigaretter och sprit via internet. Vi är inte intresserade. En gång beställde jag hash från Västindien. Varför just Västindien? Kan ni sluta prata? Jag försöker förbereda mig lite här. Jag ser du fyllde 45 nyligen. Hur firade du? Jag drack mig berusad, sen körde jag bil. Helt i försökssyfte, naturligtvis. Visst, naturligtvis. Jag dricker en hel del alkoholäsk. Här är både apelsin och slånbär. Och vilken är din personliga favorit? Ja, det är nog det apelsin. 11%. Smaka. Okej, då osäkrar vi. Ta bort den där. Hur kan det här nu då vara så känsligt? Du har redan krockat två gånger. Bör du dricka blir du ännu värre. Ja, men då kompenserar jag hela genom att köra lite långsammare. Vad gör du? Det här är en helt vanlig omkörning. Helt odramatiskt som den sker i trafiken många gånger varje dag. Men det kommer ju en massa mötande trafik. Det var ju precis att du hann väja. Ja, riktigt bra för att vara bakhjulsdrivet. Jag vill av, jag vill gå av. Jag också. Lugn, det är en ny bil. Den måste vara ganska säker. Eller hur? Här innanför sitter en krockkudde som rymmer 12 liter gas. Det minskar risken att tinningen ska slå i den här stolpen. Det ger också ett utmärkt skydd för bröstkorgen. Bra. Där ser du. Vi ska titta hur det här fungerar i praktiken. Vadå? Kolla taxin till höger. Ja. Mer dramatiskt än så var det alltså inte. En rejäl ljudchock, men det kändes absolut inte. Glöm inte väska, Bertil. Bertil, hitåt. Vad är det vi håller på med egentligen? Vi fortsätter inte stan. Sanningen ska fram. Det är dags att börja jobba på allvar. Ja, men är det verkligen nödvändigt? Det finns ju redan så många som håller på med sanningen. Det här stridiskillan till exempel, eller han Greider, de ligger i som fan. Vi talar om sanningen i ett lite större perspektiv. Jaha, som Ulf Lundell. Ja, men de kan väl läsa Hjalmar Söderberg då, eller plugga in några Morris i citat. De där är döda. Morris är väl inte död? Nej, men det känns så. Var du på sista konserten? Inte en bra låt. Okej, men jag fattar inte hur du kan tro att folk är intresserade. Jag menar, om du kommer till en middag, inte fan skulle du vilja hamna bredvid någon som envisas med att säga sanningen. Det här var en tråkig slutbild på programmet, tycker jag. Så traditionellt, kan du inte få in något bättre? Ja, man skulle ha några skickliga gycklare eller något.